Nu sitter jag utanför Nordstan, Femmanhuset, ni vet, i Göteborg. Ni som har varit här. Tjusiga bron där borta, den nya. Vad jag ska göra på den sidan? Jo, det ska jag förklara. Vi ska kolla på Karlatornet. Och ni också, så häng med. Det blir ingen spårvagn just nu, men vi får se. Och bron, den heter Hisingsbron numera. Den nya. Medan vi väntar så får vi se en spårvagn. Sexan till Nymånegatan. Nu strular jag till det med biljetten. Man ska beställa biljett i appen. Ja, det gjorde jag. Men jag hittade den inte sen och så var det strul. Men nu ska vi åka över bron här. Fast den går från läge A istället. Stannar vid Kungsgatan. Nu är jag på Pumpgatan. Dit jag åkte med bussen. Nu ska jag gå bort och titta på Karlatornet. Där ni såg från bussen. Jag har gått över till andra sidan gatan här. På Pumpgatan. Ska vi kolla på lite avstånd. Jag är osäker på om det är snart är klart. Men det ska bli typ 240 meter. Det var väl en tjusig bergknalle med något inhägnat område högst upp. Jag ska ta reda på vad det heter tills jag klipper ihop den här filmen. Och lite till höger så ligger även en moské. Tror jag. Ja, de ska ha någonstans att vara de också. De matchar nästan varandra i längd, eller? Nej, inte riktigt. Det ser ut som att jag är instängd bakom buskarna här. Jag är nog på avspärrat område. Jag ska försöka hitta ut härifrån. RKMA på utflykt på Lindholmen i Göteborg. För att titta på Karlatornet. Men jag kommer inte ut härifrån. Jag ser om jag kommer ut här. Det är inte meningen man ska gå här, Einstein. Jag kom runt och in på parkeringen. Nu ska vi se om vi kommer lite närmare också. En liten bit ifrån så är det en rondell.
När bussarna även åker förbi. Vet ni vem som har byggt det här då? Det är det där företaget som står på IFK Göteborgs tröjor. Och många till. Serneke. Eller Serneke. Skjut mig inte för uttalet, jag vet inte. Men det sägs att han som är chef ska flytta in i en penthouse där uppe. När allt är klart. Vilket jag tror inte är långt borta. Om jag inte visste bättre så skulle jag säga att de jobbar idag. Hissen är sakta på väg uppåt. Fast det är lördag. Och Karlatornet kommer att bli Nordens högsta byggnad. Den är i alla fall högre än Turning Torso i Malmö. Jag tyckte skrapan i Västerås var läskig. Den är inte ens hälften av den här. Vad är då att åka i den där hissen? Mm. Det här är RKMA på Lindholmen i Göteborg. Ah, ja.